Attends. Ça va. Berber. Genre. Fin Vi får ingen mer med oss. Hallå. Mycket som funkar det här eller? Hallå. Ja, hallå. Jag tror inte jag hör dig. Nej, det gör jag inte. Du hör mig, men jag hör inte dig. Vad spännande. Har jag något annat ljud? Ja, det har jag. Nej, då är det ditt fel. Nu får du fan fixa. What? Okej. Kom igen nu här. Nej, dit skulle vi inte. Vi skulle till banana. Ja, jag hörde det tidigare. Men nu gör jag inte det längre. Starta väl om mitt Discord om du menar att det ska vara mitt fel fast det är ditt fel. Ja, hallå. Hör du mig? Ja. Ping. Jag hör dig. Hör du mig?
Jag hör dig. Okej. Det var mycket mystiskt där. Intressant. Kan man säga. Ja, vilken karta kör vi då? Rang. Okej. Loota, reviva. Jag tänker inte reviva dig. Sen rullar vi om. Frag. Nej, lite hända. Level 3. Best eller backpack. Deala damage. Perfekt. Eller Erangel, som Natte säger. Fan, han dum i huvudet. Sista rundan jag körde igår så körde jag skåd på Miramar, för jag gjorde sån här, vad heter det, AFK-hopp. Då fick jag en gråsa, så då kom jag på tredje plats. Oj. Hur Men det körde du var... den då, på lång distans eller på? Nej, 3x-spray med gråsamma. Ja. Såg en Men det kille var... igår eller något som körde. Jag tror han hade 6x på Augen. Sen vet jag inte om han Oj. körde någon anti-recoil, men helvete vad han träffade Det bra med. låter nästan skit på den. Jag kollade på dem, de förlorade till slut. Alltså, jag Ja. kom typ tre eller något, så att Det beror såg ju inte vad på cheaten. om typ två första skotten är, vad heter det, lite recoil på. Och sen stegrar den. Johan kanske började skjuta dem i fötterna, det vet jag inte. Det minns jag inte, rättare sagt. Men Ja, Mats precis. provade också den här grejen med att öka, vad blir det? Vertikala sensitivity. Du kan ju ändra vertikala på, ja, på musen såklart. Eller kontrollerna, just för att då blir det ju lättare i tanken att hålla nere rekylen. Ja. Ja, kanske man ska prova. Plus att det borde gå, eller borde. Alltså horisontellt, då använder jag ju typ hela musmattan. Men ska jag titta upp eller ner, då rör jag liksom bara musen lite grann med. Ja, Så att det egentligen borde jag ha högre. borde vara tvärsom egentligen. Nu laggar det som fan, Discord. Bandbredden är slut. Hör du mig? Jag hör dig. Låter jag som en robot för dig? Ja, nu tror du det. Nu är det normalt, ja. Ja, och du är robot för mig. Ja, skitsamma. Har jag folk med mig? Det har jag. Enkel, enkel. Ja, det gick ner fortare än mig också. Han kommer ner före dig. Jag tar träsket här. Oh, Ja, mycket det är folk på folk på kusten. kusten. Fan vad kul. Uppe vid husen där också. Ja, nu Nej, jag gick ser ner i träsket igen. jag. Helvete vad det laggar, vad är detta? Torren ska. Det är klart jag har. Jag har. Borde räcka. Torrents, FTP och DC och allt. DC. Och 8x. Två 8x, okej. Okay. Ett 2-8 och ett 6x på bollen. Jag tar med. Ja, en UC. Åh, är det en penna? Ja. Fan, ladda på Just. nu.
Ja, du säger att vi har en dude nere i träsket. Ja. Vet vi ungefär vart i träsken? Han har tagit dem den närmast kurvan då? Eller? Ja, det såg ut som han gick ner här någonstans. Han kan vara där. Eller så sprang han upp igen. För det var folk som landade uppe på det där höjden huset. Han som landade på kurvan där du skulle landa. Landade han inte på kurvan? Jo. Han landade på kurvan, men det var en till som landade vid röd såg det ut som, eller på röd där. Okej. Så det var en söderut och en norrut. Du har en motorcykel här, vi tar den och drar. Det här är alldeles för oklart och osäkert. Det låter att han är. Förlåt, var det en fråga? Nej, det är låter att han är. Alltså, då drar han upp. Ja. Ja, då är han ju i närheten. Ta en motorcykel nu för att se vad som händer. Jag åker mot dig. Bra bussar, finns det Scar och M16 här inne? Ja, ah, okej. Kolla om dem. Du sa att du hade bara dygn, tyckte jag. Det ligger en AK också. Ja, AK kan jag ta. AK ligger ju här där jag står. Har du ammo? Ja. Här får du ett 8. Holistisk buss. Så. Eller så sprang han ner till kurven. Ja. Hyx kom det snart, skriva. Jaså. Ja, det är en solarkicke. Eller en duvarkicke. Ja. Slipper man bli så arg sen när han kommer in och förstör. Stolla resten av dem. Ja. Oj, oj, oj. Vilken landning. Sköt en kille på Sanok igår när han sprang över ett krön. Alltså, jag måste typ lobba kulan över krönet. Jag så laggar det. Det var så sjukt. Bilvänster eller bakom oss. Ja. Bilvänster. Jag försöker åka bort ifrån honom. Vi borde åka snabbare upp för den här backen. Mm. Jag inte kan man åka ikapp oss i den här terrängen. Tycker inte.
vill inte åka genom Manchin, jag vill inte åka... Jag vill inte åka för nära Jasna heller. Hade vi en... Tvåstak. Måste vi ha. Fortbete, vi inte vända med det. Jag kan inte skjuta nu. Ser du? Man sköt han. Shot. Nej, det var ju supersvårt om man hade fått det. Någon träffar mig i alla fall. Ja, mig. Två väst finns här inne. Ja. Just det, jag ska ha sånt där fyra fönster. Så. Kom du hit, själ? Kolla lite. Kommer plan. Fan, kanske blir inåt till oss. Det är svårt att se. Men då, borta vid Nass Jasna. Jaha, där. Dubbeldroppar den igen. Vi kan åka till nästa. Kommer tag i plan, Ekring. Pang, pang. Scar finns. Du får... Om du vill kan du ta min mutant. Jag hittar en SKS. Jaha, mutant. Okay. Det finns en kik på den här. Ja, men du, det jag menar är egentligen. Fan, dum jag. Ta mitt 6-6 och kör jag ett 8-X på. Ja, det är ju smart. Och det jag var ute efter, men jag sa ju något helt annat. Så, ja, jag har ett 8 att jag kan behålla. Har du ammo? Ja. Jag har ju bara ett first aid, så jag har ammo istället. Medkitat first aid. Hej och ho, ho och hej. Nu har jag fått en ny cirkel. Det här är precis utanför cirkeln. Ja, var ska vi ta väg? Ja, det kommer bli fight här uppe, tror jag. Vi kan ta bågen dit. Ja, hallå. Ja, hallå. Hej, hej. Bobo! God afton. Farbror konstnär. Det är du som... Det var väl fan du som var konstnär? Ja, var det sant. Ja, jag går bajsa. Jag kommer sen. Hej, hej. Hej. Boost. I och för sig, vi brukar... Ja, jag vet inte.
Vi får stryk här väldigt ofta. Vi kanske ska prova något annat. Ja. Vart ska vi då? Det är prison. Jo. Du också. Prison. Antingen prison eller den här jävla kullen fort innan de kommer. Ja, ta den. Folk uppe på husen här. Ja, vi mötte en motorcykel också. Ja du, det finns nog käk här någonstans. Vi får gå dit då. På röd krigar de, så mötte vi en motorcykel när vi åkte förbi det. Det får de gärna göra. Här är käket, här brukar det bli... Han står ju i torn i tre stacken. Han är taggad också. Han sköt mig. Jävlar, någon annan gris såg mig. Fan, så stod jag still. Som ett jävla nöt. Botten, tre stacken. Pika en då. Med två i tre stacken. Ja, en längst ner och en i mitt. Yes. Vi kommer ju bli fuckade i rygg. Vi kommer bli fuckade i ryggen om vi står här. Ja. No use. Ska vi ta den här husen? Vi kan gå och titta. Men det är robot. Bil. We are. Bil västerut. Jag push. Jag går emot den. Kommer här. Nordväst. Ja. Kommer precis nedanför mig. Jag ser den. Får du åka till husen då? Jo. Får vi svaret på om det är någon där eller inte. Jag tror de tog för fel granat. Okej. Gick det huset? Stora röda. Fan, jag är ju... Jag vet inte, gå ner till vattnet istället, det här funkar inte. Jag vill inte ens knocka en jävel. En smoker. Ja, låt dem göra det. Så man måste ha det så kul. Ja, någon annan pusher. Den här vinkeln, då borde man ju se dem uppe i backen. Ny cirkel, vi innanför, de ska... Jag har en kulle här. Det är bara Milta som är läskig stort. Där sitter en kilometer. Smoken. Vänster om smoken, trädet högst upp på ridgen med 8x. Han blir fuckad nu om honom. Jag tog det. Ja, vi måste röra på oss, annars kommer de ju. Vi är redan pinpointade. 4x vill du ha? Det kan vara bättre än 6-6 eller något. Bil. Bil med och kusten. Motorcykel. Göm det bara mot. Ryggen bara. Ryggen.
fan har du för färg? Orange. Skjuter du på? Ja, bilen. Ja, just det. Vart tog man cykelgrannarna vägen? De drog rakt söderut. Ja, vi är mitten. Det här är... Det här är spännande. Deras. Vi har folk framför oss då. Typ sydöst, syd och så västerut. Uppe på kullen. Jag har en egen container här. Syns inte. De där är populära. Men jag går ner. Här får vi se om... Fan, det här är ingen... Dropp på medelt. Ja. Ja, folk som de siktar från det där huset mot oss. Och sen... Alltså, jag tror att motorcykeln åkte till gul, tror jag. Och sen kommer det komma folk bakifrån och sen där prison, jävla husen eller... Nu har jag suttit här vid samma jävla sten alldeles för länge. Han pekar samma fönster. Taggar den här då. Ja. Jag flyttar mig. Skjuter dem efter mig. Ska se om jag kan. Jag ser dem inte ens. Vilket hus där? Ja, något där för det till. Ja. Ja, fy fan vad han blev taggad. Ja. Jag tror inte han, han gick ut och så höll han på att bli knockad. Så gick han in igen. Jag tror han sitter och meddar. Ja, de från norr borde ju komma snart också. Ny cirkel. Ja. Ner i skyttevärnen. Eller möta de här som är här uppe i krig. Ta de här uppe. Fan, nu ska vi inte... Han står ju säkert redan och skjuter utifrån. Ja, du hör ju folk som kommer. Det är någon, du hör ju dem. Det var de vi dödade i hus. M24 nere i backen här. Här borta någonstans. Ja, jag spottade en bugg här. Så de är ju... Oj, här har jag en kille. Jag ser inte på mitt. Kommer det uppe vid mig? De är mer vänster, du måste komma. Det är fler. På, ja för fan. Han är på Harry Potter här. En är nock och blir upplockad där borta. Längre höger, sen är en i botten. Nej. Jag fick ju karln. Knockar ju två av dem. Skulle ha gått mer hög. Jag kom in mellan dig och dem. Ja, antingen det. Eller så skulle det bara varit med så hade vi tagit dem ännu snabbare. Det lät inte bra. Så, första lediga veckan Bayern avklarad. Nu kör vi första lediga veckan groggen. Sen är det lediga veckan för dig. Härligt.
Jag vet varför det inte blir några kickers längre helt. Du måste ha svart hår och strumpbyxor på. Ja. De blir inte tillräckligt distraherade. Nej. Eller så alltså, de hejdar sig när de tänker börja skjuta på dig. För vem kan skjuta något så vackert? Who could destroy the world? Quarry eller kurva? Ja. Ja. Nej, kurva, det är lite för hett för Hicks. Man inte ens har en sån grog. Ja. Nej, quarry. Nej. Anna, 850 meter, vill du knulla mig? Vad fan har jag fått för? Hepavirus. Ja, jag vet varför också. För jag klickade på... Snusk. Jag klickade på allow. Istället för block. Men kan det försvinna? DFS replication. Så här bara, ja. Det var jävligt märkligt att jag ens kom in på någon sån sida. Först bara den sån här, bara, du har vunnit en iPhone. Så bara, fuck off. sen gick det från iPhone till nakenbild direkt. Mm. Det bästa är att det är andra gången som jag lyckas med det här. Och så måste man in och blocka, måste jag googla på hur man blockar notifications på en jävla sajt. Fan också. Ja, det är det. Är det någon som är dum nog vill ha och tro att de ska få en gratis iPhone och vill ha den dessutom. Då, ja, men då är det bara på med snusket, för nu de köper allt de här dumma jävlarna. Det känns som det. Helvete också. Som sagt, det är andra gången. Det skumma är att jag inte sökt på honom. Den här gången var det som DFS replication. Och så bara, andra sidan ser bra ut. Den kinesiska koden i pedalerna är inte bara bra, Epa. det här kanske är nackdelen. Ja, men är det värt det då och ändå liksom bättre PUBG-spel men jag... lite iPhone-erbjudanden och snusk. Jag kollade inte kusten alls. Var det någon som tänkt på det? Jag har varit arg så jag tittade inte på någonting. Förutom på jag klickar ju på porren då såklart. Men jag vet inte. Fan. Det är rätt jävla prioriteringarna i ordning. Det har det. Finns en extra level 3 väst. Synd att jag är på andra sidan kartan. Nästan. Det där var nära. Pushar de mig eller vad fan har de på mig? Till trevligt. Nej men snap fuck. Vad är detta? Snap fuck. Fresh news. Det där måste jag klicka på allow någonstans. Förbannat. Den här kommer jag dyka upp. Ja, det är ju humor. Men varför dyker det upp nu? Varför dök det inte upp för flera timmar sedan? Ja, du menar när du var på humör för det. Fan ska vi då? Oj, vi ska mylta guys. Ja, jag älgar vidare. Jag hoppas att det inte var någon på gulhusen. Vi gör så här, de kommer väl från Chrome, va? Jag stänger ner Chrome så jag slipper en stund i alla fall förhoppningsvis.
Enda gången när jag har fått så här, ja men riktigt, alltså duktigt med virus, det var ju typ förr i tiden när man hängde på så här wares-sidor och crack-sidor till typ spel exe-filer och sånt. Mm. Så där var ju en del, om man säger så. Men nu för tiden tycker jag det är dåligt med. Nej, nu får man ju grejen. Var förra gången jag fick det, då tänkte jag så bara, shit, vad fan har jag liksom, har jag lyckats installera någonting? Men det visar sig att det ligger ju inte, det är ingen fil som ligger på din dator. Det är bara att man har klickat på allow notifications på någon suspekt sida då. Och då får den tydligen, skicka ja, vad som helst. Ja, och den gör det med. Den skäms inte. Det är, nej. Snapfuck. Ja. Tjena! Vill du knulla? Kolla här nu. Ett 6-6 till någon. Tack, jag har. Kör du smugg, Jeppa? Nej, jag kör en skar. Okay. Just nu, ja, jag behåller den. Ska du köra smugg så kan du skrika till på mig så har en komp till det. En S12K skulle man ju ha. Kan vara lega i kurva. Nej, det är skit. Om någon hittar den så kan ni se till. Ja. Eller så skulle vi ha en komp till skaren. Mm. Jag skulle vilja ha en någonting. Jag vet inte vad. Så still lite. Bort med den. Skit. Så. Ja. M24 skulle jag bara ha, för jag behöver kill med det. Asså. Jo. Alternativt en skuss funkar också. Jag behöver också någonting som gör ont. Jag bara en Ja, jag har också faktiskt bara en ingenting på. Behöver du 6-6 då, Helt? Nej, inte. En. Ja eller nej? Jag har slutplats, för fan. Bär en finger tills jag säger till. Och så. ja, det är uppfattat. Har du lotat gulhusen? Ja. Det ser penis ut. Jag har kom till dig. Penis, det var därför jag kom. Jag har inte tagit jämte peniskust, sådär. Jag tror du får nog plocka upp mig så dreary. Vi har ingen BR. Har du kom? Inte till AR, nej. Men till SMG. Jag har SR Mag och SR. Med Suppress. Ja, SR Comp, Cheekpad, Vert Grip. Ja, det kan jag ta. Sen ett trick AR, Lightweight. SR Compen och Magget eller Cheekpad. Mm. Och folk är vi här, vi kan inte hämta upp helt med den här. Nej. Fan, ta dem. Det går, det är snabbt loot och det är, brukar hitta någonting där av värde. Det brukar finnas spån så här. Ja. Skulle ju behöva något jävla lång distans. Nu kommer en bil. Ja, gå framför mig. Gör det. Gå framför mig. Det är fantastiskt. Men jag ville inte bli påkörd. Nej, då vart du påskjuten istället. Ja, jag hellre det. Den åkte mot träsket. Ja, åker bollen typ nu. Norr om bollen kommer de komma. Eller är de? De har nog åkt förbi det. Jag vill inte stanna där. SM-mark här. Oh, en M4. Den. Jag slänger en umpa full kit. Du, ge hit kompen och magget till SR. Cheekpad var det kanske. Tack. Fanns det mer fordon på kust? Ja, vi skulle. Där ryggen! De är ju här för fan. Ja. De stannar med biljäveln. Får man göra så? Två stycken. Ja, Discord gick sönder. Fan här.
Stenen, min ping. Ja, mitt ljud har gått sönder så det spelar ingen roll. Min mark. Släng smoken någonstans där. Tar du upp mig eller? Nej. Undrar om de där kittlar nu. Tror inte han missade. Han missade mig som fan den här jäveln. Han med mina 14 missade ingenting. Ja. Det var så fan. Nej. Karl, eller? Mitt ljud gick sönder precis när Helt började skrika. Kanske för att han gapade så jävligt. Jag kommer ihåg en polare till mig testade vad fan var det? Vad hette det? Teamspeak tror jag det var. En tidig version. Och där kunde du ju, om du skrek för högt så kraschade. Naja. Där är ingenting. Matti är online och han svarar inte. Fy fan, vilken kille. Ja, för fan. Har du spelat Sanok med Epar i senaste helt? Jag vet inte vad som har hänt, men han vill bara hoppa i bebyggelsen. Han ska göra sina UC-kills. Kanske är det. Det kanske är det. Eller är det inte... Det är trend. S12K:an han kör på ofta. Ja, det också. Stollerier i alla fall. Går de inte till Jorgo så har vi folk med oss, men de borde gå Jorgo. Ah, vi har folk med oss. Punkt. Kolla höger. De ska till Charki dock, för de faller ut nu. Kan stå en vid din lada där helt. Den brukar vara gömd av träden i sådana fall. Ja. Jag tänkte att komma fram. Men som sagt, de går i Charki. Initial, om de inte ska vara typ... Åh, de hoppar ju då! Nah, ja, det är en som är rätt. Han längst ner kan ta de här husen. Mhm. Ja, han. Jo, det gör han. Det gör han. Ja, ja, då går vi på han. Hänger de andra på? Kan du... Eller ja, Epa borde ju komma ner först. Han borde vara nere där. Jag håller på att låta. Jag låter ju... Ja, som sagt, en går ner på de husen. Norr om oss. Yes. Ser det ut som en... Kanske borde pusha han så fort som möjligt om vi hittar armor snabbt och vapen. Jag har vapen. Jag har VSS. Nu jävlar. Det är ingen armor och... Ja. En hjälm jävel bara som helst hade varit räckt liksom.
Gick han ner eller gick de? Hur många har landat på er? Ingen har landat på oss. Kanske en norr om oss. De tog hangarerna. Jag ser att de gick ner. Ja, men de var ju, de som var högst upp, det var ju de vi såg nu, tror, måste det ha varit. Så det kan vara en vid husen där. Jag genskjuter honom. Ja, jag gör så här. Jag åker till gul, ja. Så får ni pusha från det där hållet. Mm. Har du visual på husen eller har du inne bland dem? Det är jag inte lotat, antar jag. Nej, de åkte över. Det låg en kar i hangaren. Inte någon man kan springa någonstans. Så man inte ser. Jag vet inte om de ens landade hangarerna, för jag har inte sett några alls landningar. Jag såg att de gick ner precis i kanten här. Så att de borde ju glida fram. Så kan vi glida in mer i... in i... Ja, då kan jag glida in mer. Men det var en sån så långt ner. Vi ska till Millie. Får man lätt en skull. Ja, jag smyger väl in från där. Ja, så kan vi vänta tills vi har sett dem. Jag är i position här. Okej, okay, machinehuset jämte ladorna. Har de, är de eller har de varit i nyss, nyligen? En är där nere på väg mot hangaren och det hällt där. Såg det ut som. Ska se, eller så går han till huset. Det är bara en. En är uppe här vid. Mitt i smeten. Gå på kullen nu, mot kullen. Nej, han vänder tillbaka. Han ångrar sig. Du borde se han springer längs murarna nu. Mot jag dig ser, typ. Jag pingar igen helt han som är... Ja, jag ser han. Ska ta han? Jag... Nej, fan också. Jag ska ha tagit han för länge sedan. Ja, en, springer upp emot, en springer upp emot dig. En kommer här, Hicks. Är det dig kanske att ta i? Men de här husen... Ja, men, ja, de här husen. Ja, det var han jag såg. Ja... Tror du pratade om den här killen som... Jag smeger för det. Machinehuset längre in mot stranden där är också lotad. Jag kommer att ta den här killen, ja. Ja. När han går ut. Ja, jag har bara koll på två. De är ju fyra. Ja. Någon är ju lotar ju strandlängan. Garanterat. En springer på, mot kullen nu. Jag kan ta honom. Ja, jag såg en där. Ska vi se vad den här karen är då. De har ingen aning om att... Två min ping. Ja, jag börjar. Fan, jag fick ingen knock på han heller. Nu kört. Fitta. De är inne i blåhuset, min ping nu. Någon av dem. Blåhuset. Ja, blå tvåvånings längst bort från ditt håll i Kärki. Typ ja. Precis under kullen. Ännu på gul. Ja. Jag går upp, försöker ta mig upp på kullarna. Tyst, den är på mig. Ja, jag ser. Han är vid huskanten där. Skjuter du karen då så... Han backar bak. Fan, jag har ingen ammo. Han är nere i kanten där. Han backar bak. På röd. Lite. I slänten.
Ser han. Okej. Okay. Oh. Nej, där var han. Jag är pinnad där högst upp. Ja, jag kommer. Och ingen vinkel här. Det är bara en i blå huset kvar, helt. Ja. Yeah. Jag antar han var i tvåvåningsblåa huset, eller? Han med S-kassan. Nej, jag vet inte vart han är. Var det det som du... Jo, han är baksidan här. Ja. Men satan. Han pushar mig. Han är precis här. Där? Nej, så långt kanske han inte. Han måste vara bakom. Han är bakom husen för mig. Ja, nej, jag skjuter på. Ser han inte, va? Kanske har gått ner till inne här, kanske. Var han i något hus, eller? Han var här vid det här huset. Kan vara uppe på. Han är uppe på. Han är död. Bra. Ja. Nej. Starta ny eller? Nej. No. VSS:en alltså. Oj, oj, oj. Nej. Hade du en sån mission? Nej. Nej. Det får man, det man får inget för den här, det här resten ändå. Oj. Nu har du ingen hjälm. Fuck it. Har du en granat? Släpp en granat om du har en. Nej, jag har ingen. Det ligger kanske bakom bilen där bort. Jag gör så här bara. Så. Died out of place on friendly fire. Fin. Ja, jag fick ju. Vad blir det? Ja, 4 också, 2 kills. 3 kills. 2 kills. Ska jag rolla om den där av topp 7 med skåd? Nej.
Epa. Han blev förbannad. Lockscannen inte hålla så länge utan han föll för porrreklam. Han sitter och klickar fullt. Ja, så har du en så liten penis så du inte ens kan dra i den utan du måste klicka på den. Hallå, ja. Strumpbyxor. Vilka var? Var de här? Har de gjort några fler bälten? Finns det bara ett? Va? Bälten. Ja. Finns det några fler än default? Ja, du menar den? Ja, nej, det tror jag inte. Inte vad jag vet. Ja, något hade väl kommit, men det var nog bara typ en annan färg. Skulle jag ju vilja ha en magväska istället. Ja, det hade gjort det jävla tjusen. Nu vinner jag. Kolla nu, kolla. Chicken outfit, I'm telling you. Ja. Glöm inte lägga på en gay show på i lobbyn också. Det brukar också hjälpa. Ja, just det. De brukar ju flockas. Är det säkert någon rysk streamer som ser det? Som streamar på någon så här rysk inhemsk sida och så kommer Putin hem till han och skjuter av. Då kör vi igång. Börja med en. Vad fan? Står i vägen. Ja, du har ingen publik än. Ja, en tjomme står ner och tittar på honom. Mm. Och lejon som står och tittar med. Nu vänder han sig om. Det är nog den ryska streamen. Ah, dålig uppslutning den här gången. Ja, för lite ryssa. Vad blir det nu då? Kurvan. Nej, fy. Vi kör quarry för fan. Så det blir lite loot. Looten. Och inget vika av nu. Nu är det all in. Hoppa nu. Nu? Nu, ja. Nu. Du tjänar en jävla massa tid på det. Kommer ner i huvudet på dem. Bryter huvudet på. Man borde gå primorsk de där, va? Men de är inte helt dumma i huvudet. Ah, fan vet. Nej, de är nog med oss. Ja. Eller? Jo.
De tar min hangar och epas. En bak i mig och de andra hangarerna nere de låga. Fuck, jag fick inget vapen. Snyggt helt. Träffa. Hos mig. En är ute på framsidan. Vart är han då? I hangaren helt. Ja, jag sköt. Nej, inte i hangaren. Han har vapen, inget vapen. Jag har inget vapen. Han är utanför hangar, deras hangar. Framsidan. Han har inget vapen. Det är bara helt som har vapen. Då ska det bra om helt går först. Ja. Jag lägger vapen. Han sköt på mig sen. Wishling. Ja, du har en närmare också. Ja. Jag har en DP, nu kör jag bara. Han är här inne vid mig. Kom då. Slå på kort tid. Ja. Gå ut och ta honom helt. Höger. Han är baksidan med. Akta, akta. Aktast ingenting. Nu ska vi fan kötta. Han är baksidan med. Han är baksidan här med. Han träffar bra annars som. Varför ser han inte? Han går, första hangaren vi kom i. Första hangaren. 15 buler kvar. Tog han mig. Du har ju en i gul hangar, Hex. Jag vet. Bra. Jag ska lyssna efter honom. Nej, jag tog mig. Ah, kuken. Jävla skit, vad. M16 kan dra åt helvete. Särskilt när man slåss mot AK. Mm. Då är det ju bara kört. BB, smoke. Charky eller? Jo. Det är direkt hopp, ja. Det är en skott i Charky minst. Ja. Ja, två fulla. Där kom det en. Mm. Kom igen, VSS igen då.
bästa tidiga vapnet i spelet. M16. Vad glad jag är. Ja, vi har förlorat. Exit till lobby. 3 gånger sen 16. Jag är fortfarande sämst. Han har en skala. Okittad vektor. Det är bra här. Sätter alla kul alltså. Helt kul. Jo. Bara göra dock. Jag har extended mag till den. Nej, jag har det. Det är lugnt. Mille igen. Ta en fan heller minus i en vektor faktiskt. Ska du ha min skar? Nej. Jag hittar en kar. Finns det en mini 14 här bort dock? Om du då? Ja, jag kan ta. Du har inget sikte? 2 gånger. Det tar jag en. Du kan ta ett 8 också. 8 tar jag gärna. Det var nice. Är bättre med 3. Hade min 14 någonstans? Ligger på övervåningen, toaletten, borta huset, den röda. Det är inte en stock här inne någonstans. Jo. Har någon bil upp? Jag letar. Inte hittar någon än. Behöver du hollo? Det ser mörkt ut. Nej, jag tar den. Ja. Behöver du 556? Nej. Okej. Okay. Har du 762? Nej. Okay. Whoops, det var lotat hit jag har kommit. De har väl gått därifrån då. Alla dörrar är redan öppna så. Man vet aldrig med de där jävla ryssarna. Kan aldrig lita på en ryss inte. Jag fick en shotgun i alla fall. Frågan om det var mamma Zula och dem. För i sådana fall är det bara en skott kvar. Den här dörren är stängd så här kanske sitter en kille. Kullen lotad. Se inga här. Nej, de är med i nystan. Ah, sätt den. De springer mot ladorna. Är det där jag har ladorna? Nej, ladorna, alltså strandladorna. Hangar? Hangarna. Det är han den enda jag sett. Ah.
Han springer kring ner på beachen då. Ska de ha båt? Ja, fan vet. Okej, så jag ser två. Okej, tre ja, stycken. Jag ser tre jag. Stycken. Stå still på beachen. Där nere, det är röd. Isch. Springer mot maskinhuset på beachen. De andra två springer upp mot kullen, ser det ut som. Eller där krokarna. Där har vi en. De delar upp sig och lotar nu. Hur många har vi sett? Tre eller tre? Tre. En springer på beachen här. En går mot blåhusen precis nedanför. Han, ja, där han sköt med SKS förra runda. Han springer förbi in i skjulet, huset jämte, låga huset. Där, blå. Nej, förlåt. Inte blå. Där är han. Ja. Han borde ha tagit skottet på handen på beachen då. Ja, vad gör vi? Vänta på att de ska härifrån. Play the waiting game för så länge. Vi får något vettigt läge. Nu vet vi inte var de är någonstans riktigt. Undrar om det står en bil här uppe. Ja, det finns en bugger uppe över den någonstans, såg jag. Ja, och den såg jag. Jag tänkte om var de kommer gå mot för fordon. Kan ni ha ett mitt i stan där? Då sa de en båt. Det finns. Jag har inte sett någon. Men... Går det för dig det? Nej, jag får springa mot Sverige nu för att hitta ett fordon. Jag har tappat dem helt nu. Okej, okay. Jag tror de... Jag går och kollar mot röda om de... Skulle fan tagit skottet när vi hade chansen alltså. Nu åker en bil härifrån. Mot stan eller iväg? Jag vet inte. Han berömmar bara. Tänkte om han åker och hämtar. Ja. Jag brummar in i stan eller uppe vid vägen vid dig? Uppe vid vägen med mig. Ja, jag pushar upp mot dig då. Han är med här. Fan, jag borde sett dem springa upp där. Nej, inte än. Han tog dem direkt. Vad är det för fel på det här spelet? Var är de ungefär nu då? 10 meter framför mig. Bra. 20. Nej. Han håller på flankar du, och grejer. De där du tittar nu, eller? Ja, där är han. Vid bilen. Så. De stannar mitt i skogen. Okej. Okay. Jävlar vad han har flankat. Ja. Ah, skitspel. Det är det jag säger. Man ska aldrig vänta när man tycker att man har ett skott. Även om det blir dåligt ibland. Så blir det nästan alltid sämre när man väntar. Jag fattar inte hur de kan smyga ut därifrån.
Inte jag heller, med tanke på att jag stod och kollade typ, den enda vägen de kunde springa upp var ju bortanför ladan där. Och där tittade jag hela tiden. Mm. Eller tillräckligt ofta för att man skulle kunna se vad fan. Nej, de kitar. Absolut. Speedhack hade de. Jag hade tagit minus 14 varenda runda, tror jag. Det är ett tecken. Mm. Alla som kör minus 14 fuskar. Du körde ju minus 14 förra gången. Den fick aldrig skjuta. Du fick, du vågade bara inte. Se två mot Quarry. Ja. Crossbow. Ett, två, tre, milli. Jaha. Det är folk på Gatka. Ja, fuck it. Då skiter jag ju ta husen nedanför här och så går jag bara gamli norra sidan med. Men jag tror inte vi ska räkna med det. Jag springer till stranden. Jag tycker vi ska köra myramar. Va? Du tycker vi ska? Köra myramar istället. Jag tror du är rätt ensam om att tycka detta. Håller de på med Gatka? Skjuter lite, låter det som.
Finns en 4 och så droppar jag typ 120, 5, 5, 6 i markerat hus. Mm. Jag går mot kitchen. Jag har en motorcykel med två stånkar. Hitta nu alltså. Så vi inte åka över till Miller? Ja, okej. Okay. Alltså vi måste ju inte, för det är ju nästan 50-50. Ja, det var dig jag hade helt. Herregud vad du skrämt. Hoppa ut och låta då. Är det någon som kör SMG? Nej. Usi. Behöver du komp, mag? Nej, bara... Vad heter det? Pinnen. Slänga komp och mag. Vad är komp då? Är någon som vill ha? Jag har två stycken. Ja. Extend... Nej, du, den ska ju för fan själv. Så. Jag behöver dock en styck DMR eller snapper. Eller behöver, vad bra. Let's åk, helt. Vänta. Jaha, har du hittat det smaskigt som jag ska gå in och sno för dig nu då? Kar. Men det vill ju jag! Frågan är om jag ska ta... Mutant och kar i skåplig kom. Va? Gå upp och ta M4, han ligger på övervåningen i storhuset. Mm. Samma fall. Allt är fan. Här ligger en M4 också. Ja, ja. Det... Gjorde det kanske, jag tänkte inte ens på. Ska. Har du någon håll eller? Nej. Jag har 2x här. Jag slänger den här. Ska jag hämta ammo? Vi hittar. Vi får ammo när vi dödar folk. Jag har ett skott. 5-5-6. Eller är det 7-6-2? Nej, 5-5-6. Ett skott. Ja, du kan... Det finns en... Hur fan kan du bara ha hur fan kan du bara ha ett skott när det låg minst ett mag här på den? Jag fick häng med här helst. Jag tror det finns en skar här. Häng med. Kom igen bara. Chop chop så fixar jag. Så jag går in i det vänstra. Jag tror att det är det vänstra så ligger det i alla fall. Fan ligger de? Här alla två hjälmar 90, eller? 90 här där jag står. Köket. Ja. Och så får du en slänga en komp där också. Jag hittade en komp i förra hus. Ja, det låg den där också. Här är det inte behöver. Backflip.
klippa åt den. Jag lämnar den där till Hicks. Tar vi den längre bort. Yes. Dead mark. Tvärtom. Nej, för helvete spel. På gul min var på nu. Det finns en närmare här också, då vet jag. Ja. Vad fan. Ta den istället. Finns en... Står en kille, står en kille där och skjuter på oss här. Ja. Vi åker upp. Vi tar plats. Ja, är det safe att ta den båten som var närmare eller ska jag ta den? Det bör vara safe, men han står ju längre bort i laden. Ja. Nu ska vi in först här. Han tar båten. Jo, det borde han ju. Kanske vi kan sandwicha. Sandwichen mellan oss och Hicks. Jag har inget att verka med. Så. Jag försöker. Och för riktning får han allt där. Ja, min kukbåt är ju beachad. Okej, ja, du får åka tillbaka. Men du har ju en bil, du bara kör en knuff. Nej, den är... Ja, för den har jag kört igen. Nej, okay. Får du gå tillbaks ut till gul. Kommer de mot oss här eller? Nej, de tar andra uppdrag. Ja. Nu skulle jag åka tillbaks och hämta Hicks, men nu blir det en stor, alltså den... Nej du, kolla, nu kommer de. De kommer här. De får stryk på någon annan. Det är någon annan som skjuter. Ja. Låt dem där vara tills de stannar eller något. De har inte sett oss. Eller ja, de ser väl kom en till squad med båtar. De kanske snodde min. Jag har bara 45... Eller 100 skott. Så typ. 100 skott vad? 556. Mm. Det springer bort. Ja, det... Fan. Ja, min båt är snodd. Så, och de kommer fortsatt komma och se nu. De har nog sett oss. De såg nog våran båt som var beachad där. Det är därför jag springer emot dem där de går i land. Ja, de kan ju egentligen gå upp vart som helst. Men... Det är lotat här. Ni har nog, kommer nog komma en till båt i ryggen, som sagt. Ja. Ja, vi kan gå upp på kullen direkt. Mm, det är någon bra. Det är nog folk redan där också. Men de som stod och sköt på er på beachen, de har dragit. De drog iväg i båt sen, eller? Ja, de gick nu i land där borta på röd. Ja. Det krigas där borta på röd. Det är de som krigar nu. Sen ja, ska jag fan gå in. Nu är jag så fula in i ett komplex här och se om jag kan få en jävla långdistansvapen. Jag kan dö, men det får det vara värt. Så det är lotat.
kuken. Det fanns inga mer båtar då. Ska vi kolla upp på dem på röda? Ska jag ha gul? Gul måste gå in. De är utanför. Okej. Okay, ja. De behöver inte ha gått upp precis på gul. De kan ju gått upp mellan gul och där vi var. Men... De kommer ju att komma här någonstans. De kan ju pusha oss på beachen också. Mm. Om du tittar dit så kollar jag om oss igen. Måste ju komma här någonstans. Nu är de ju utanför cirkeln. Nej, cirkel. Mm. Antingen åkte de tillbaks, gick upp samma ställe vi gick upp. Och så gick de på gul och då är de ute i det blå just nu. I am so fucked. Ja, hallå. Hej, hej. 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 Jag vet inte om vi ska släppa dem där nu. Inte så långt in. Okay. Springer du nu? Eller, ja, då kanske vi får dem i ryggen. Även om vi inte borde få dem. För de kan ju inte sitta ute i blå så här länge. Det ska inte finnas någon poäng med det. Frågan är vart fan de tog vägen. De kan ju gå upp här. In. Jag borde ha sett dem. Det är det jag stör mig på. Jag har en båt, boys. Jag kan komma till det. Ja, ah, till oss vet du fan om det kommer. Men du kanske kommer till andra sidan. Nej. Jo. Nej. Vi kan ju springa in i ett gäng nu, däremot. Mm. Jag håller, jag kollar. Hicks pratar om att det kommer till team, så. Ah, sorry, ja, alltså, jag vet ju inte var de åkte sen när de hade åkt förbi halvön. Men han kom ju båt. Han snodde ju båten som jag hade tänkt springa på. Toxic Arcade. Har inte jag sett honom någon gång förut? Sitter han som där? Nej, det är motorcykel. Ja. Ni får gärna gå ner och täcka beachen åt mig så jag kan landstiga där och möta upp med. Om ni har läget till det. För fan in i båten och gubbskräll. I'm on it. Jag kommer försöka gå land på blå där. Mm. Best cover ever. Alternativt går ju land på blå och sen springa upp mot er. Beror på om jag tar eld därifrån eller inte.
Alltså ingen spring på beacherna, så det kan nog gå vägen här. Om det inte är folk inne i husen som sitter kvar här fortfarande. Som jävla idioter. Jag har inte idioter. Sett någon, men de där husen är redan lotade, så fan jag går in i dem då. Ja, jag ska inte in i dem. Jag ska upp till. Jag fattar inte vad de båten tog väg. Men, de röda är försvunna också. Så någon som vill 8x? Ja. Ta skott ner från beachen. Blå typ. Ja, jag hör. Är det bunken? Ja. Jag tror det. Har bara massa jävla skit i vägen. Jag hörde skott. Ja, de springer längs kanten. De springer beachen. Vänster, våran vänster helt. Längs kusten. Ja. Titta bara mot dem hicks. Ja, de där kommer en pusher. En i blå, en i blå. En tror jag att han push. Ja, ja, de träffade varandra där. Nu har de mött upp varandra. Tre stycken. En. Hoppas jag taggar han. Han taggar mig. Alltså. Helt. Ja. Här. Ge mig 3x:et. Det är fight. Vi har väl ett litet övertag. Springer vid beachen. Ja. Träffa en. Träffa två. Taggen. Är den på bunken nu? Ja, bunken ja. Är den. Allihop, alla tre? Två ja. Vet jag i alla fall. Okej, okay, där. Vänster sida. Eldrörelsen. Nu springer de. Tagga igen nu. Vi måste ju springa med dem. 30 sekunder sen så... Någon sköt ju på dem från öst också. Ja, hej. Tagga en till. Vi måste röra oss och skjuta. De har ju smokat där nu. Ja, en har sprungit förbi smoken redan. Ja. Ja, vi har lär ju ha folk framför oss också någonstans säkert. Och... Annars är ju det här spelet fel. Där springer de. Kom, nu, de pushar upp lite mot oss nu. Men, jag är nog plockar upp här kvickt som fan också. Fan vad dumt. Ja, smoke. Fas 4 också. Ja. Nej, fitta. Har rökt av dig. Jag smakar hicks. Fan, illa. Vart var den som sköt hicks? Jag vet inte, jag såg han aldrig. De är höger om mig. Strax höger om mig. Här, min ping. Två stycken. De är två. Det är de en. Ja. Jag måste springa därifrån. Ja, vi går in i cirkeln istället. Jag tror jag har folk här nere. Njuka hicks. Hade jag haft en frag hade jag gjort. Nej, från sidan. Annat håll. Och här uppe vid trädet. Min 14. Toxic också. Ja, jag knockade en av deras. Ja, men det är det. Ja, jag tar skott härifrån. Så, kolla. Ah, det är min 14. Det är död. Jag vet. Fan.
vet inte vad som hände med Hyx. Raid quit då. Det tror jag. Det kändes som att han försvann både från Discord och... Ja. Jaha, han sa natt till natt och drog. Får du välja med kärk och... ta kärk. Inga fordon. Nej. Jag såg inte om det var någon som hoppar så här. Borde inte vara någon, för då hade vi ju sett dem, tycker jag. Grön bil. Instabil. Var det bara en myt eller turntable eller var det bara jukeboxen som ska finnas? Nej, den är ju bara inne i vissa hus i städerna, tror jag. Så där är aldrig vi. Så. Det är nog bara att googla fram så får du. Car på botten här då. Yes, please.
Med base. Med tantar. SMG kom på Red Dot däremot. Thumb grip kan. No need. Just, jag tar ur bilen där. Då åker jag till kyrkan. Ja. Kör förbi så att vi kan. Någonting du letar efter. SMG komp. Bättre än Red Dot TK. Yes, den är också bättre sikt. Ja, hittar jag sikt alltså. Jag vill S12K igen då. Fick ändå 16 damage med den förra. Ja, hur mycket ska du göra? Eller har du ingen? Vad står det? Ska jag typ 300 till? Ja. Miramar var inte så dum att köra. Sån här AFK-dropp. Alltså. Det är stor chans att det blir mitt ute i öknen. Ah, då kan ja. Hitta man oftast någon skit liksom. I närhet. Vad hade jag med? Survive 45. Use 5 first aid kits. Jag har ett 4 extra. Yes. Cirkeln. Oj, oj, oj.
letar inte efter SMG-komp längre. Då kan jag ta bara komp eller något som passar på S12. Ja. Jag hittar en komp. Så. Du kör ingen SMG, nej. Men du behöver ingen komp. Ja, kan ta en. Jag suppressar nu. Det är värdelös. Vad fan ska det här gå till då? Ja, det ligger ett 6-6 här uppe. Red dot finns. Ja, kommer den. Jag slänger 4x red dot kikpad SMG-komp på botten i ladan. Nej, det är ingen ladan, inte ladan, det är en jävla huspe. Jag hittar 6x här så. Nej. Mås. Låg två brev. Mm. Random. Ja. Nu har hämtat bilen. Yes. Hur har du med meds då? Inte så bra. Jag har ett first aid, 30 bandage och 8 boosts. 6x i boosten. 6 first aid. 6 first aid, då får du ju släppa lite. Framåtvoltarna. Så, stoppa med jävlar. Storbron då. Mm. Kan jag. Nej, det gör inte. Det är dumt. Eller? Ja, det är helvete. Vänta, jag åker runt. Jag åker, vänder om och så ska vi ta dem. Det där blir grymt. Vi åker upp här och väntar. Vart var de sen? Precis där vi... Ja, jag vet inte. Följ mig då om det så. Ja, jag tittar på flashbacks. Här någonstans, min ping. Och en moped där borta. Eller en bugg. Vart? Fuck, jag ser dem han inte. Har... Ser han skrotar den. Är han på vägen? Jag där borta. Andra sidan vägen. Kör. Ja, där ja. Var han ensam? Okej. Okay. Ja, men han skulle ha kärken, men han fick ingenting för det. Då drar han till boost och så. Fan, hade man vetat att han var en... Jag tyckte det lät som två, så jag... Mm, det ser vi.
Har någon plan? Båt här någonstans. Försöker drifta. Fast det finns en båt. Långt ut. Där och vänd oss till höger om oss. Till då. Längre bort. En till. Ska vi ta en? Jag ska dra ett först. Eller vänta. Om du kör, du har med mig, du har med liv, då kan jag bara bandera. Det är spännande. Och ta djur istället. Ja, bara få oss två. Jag tror jag tänkte en tjunka spel. Det skjuts någonstans, va? Eller höger eller sen? Jag har inte hört. Ser du någon folk på? Nej. Jo. Ja. Det är skallar i vägen också. Inga båtar här. Ska bara ostoppa skall. Plan. Granat. Krig. Vart var det? Nordväst. Vi kör upp på kullen. Den här. Så. Mot crate. Får se om de börjar skjuta mot oss.
Borde ju se annars som skjuter på höger sida också. Mm. Så hur snäll. Ja. Snart så kommer vi att... Snart ser vi någon eller så blir vi beskjutna. Om vi går norr här så kommer vi att få skjuta dem som vi hörde panga norr. Där ser jag en kille. Jag ser inte, ja, ska vi ta han? Han är taggad. Bra, och så hans kompis bakom, han missar. Fan. Får vi någon? Han springer till sin kompis. Någon skjuter tillbaks. Har du pingen? Nej. Fan. Helvete. Där ligger liket i alla fall. Ja. Då borde han vara... Jag tror att de där springer en... Miss. Han springer våran höger. Ja, där ser jag. Missa på honom. Ja, han är ute i det blå. Det är två stycken ute i det blå. Två ute i det blå. En här också. De kommer in mot oss. Taggar han. Ja, men det är två. En springer tillbaks. Här, en är in. Han är bakom. En är inne här vid en grön bil. En är bakom sitter, den där. Han sitter vid Hulkenbil. Han kommer ut. Ah, fan. Hur nära? Hulkenbilen är på vägen. Den ligger där, står där. Men... Jävla... Du, jag tror jag som Hicks och ger mig där. Det gick ingen bra ändå alltså. Nej.